Peter Gide. Jag är 45 år gammal och fyller 46 lite senare i år. Men vi stannar vid 45 just nu. Jag heter Ellen och jag är 11 år. När jag fick min diabetes så var jag 41 år gammal. Och datumet var 12-12-12. Och den dagen kommer jag aldrig att glömma. När jag fick min diabetes var jag 1 år och 2 månader. Allting började efter sommaren när jag hade fyllt 1. Och jag hade precis lärt mig krypa och gå. Men en dag så var jag väldigt svag. Eller jag kunde inte krypa eller gå längre. Och då så åkte mamma och pappa in till vårdcentralen för att titta vad som var fel. Och så sa de bara att jag behövde äta mer fett för jag var väldigt smal. Och pappa ringde in till sjukhuset och åkte in till sjukhuset för att jag var okontaktbar. Och de på sjukhuset sa om jag skulle komma 2 timmar för sent så skulle jag vara död. Sättet jag upptäckte att jag hade diabetes på är lite konstigt. Jag hade klämt en finne på näsan en lördag och sen på söndag kväll så hade halva ansiktet svullnat upp. Men jag gick ändå till jobbet på måndagen och då kom jag in i sminket och de bara, oj, så där kan du inte gå, du får gå hem. Och när jag kom hem så var ansiktet ännu större. Jag vaknade på tisdagen och då var ansiktet ännu större. Och sen först på onsdagen när ansiktet var jättestort på ena sidan, då gick jag till läkaren. Och de tog en massa tester och jag skulle egentligen bara få antibiotika för den här infektionen. Men så tog de ett blodsockertest också och då visade det väldigt högt blodsocker. Så istället för att gå vänster och hämta penicillin så fick jag gå höger och rakt in på akuten på Sankt Göran. Och där fick jag konstaterat att jag hade diabetes. Min första tanke när jag fick diabetes var egentligen inte så allvarlig, utan jag tänkte väl, ja, diabetes, då får vi väl hantera det. Men sen tanke nummer 2, 3, 4, 5 upp till 700 var desto mörkare när jag började förstå vad diabetes är. Att det är något som kommer att följa med mig hela livet och någonting som jag alltid måste ta hänsyn till. Då var det mörkt och tungt och ledsamt och då grät jag. Inte bara en gång utan många gånger. Så det är väl precis som när man får vilket trauma som helst. Att man först bara, oj, chock, och sen så börjar det falla in igen och sen så börjar man jobba ut efter det. Diabetes typ 1 är en autoimmun sjukdom som innebär helt enkelt att bukspottkörteln som finns inne i kroppen har slutat producera insulin. Varför det har skett, det vet man faktiskt inte ännu, så det hoppas jag forskarna jobbar stenhårt på. Så min kropp har inget eget insulin. Det måste jag tillföra med de sprutor som jag tar en gång varje dygn plus att jag tar det varje gång jag käkar. Så jag får se till att vara min egen bukspottkörtel, vilket kan vara lite körigt ibland. Diabetesen påverkar mig ganska mycket i skolan för att man måste hålla koll på sitt blodsocker och typ man måste gå in ibland från rasten om man typ känner sig låg eller känner sig konstig. Och ibland så är det jobbigt att hålla koll på blodsockret och hålla koll på alla kolhydrater, för ibland så vet jag inte hur mycket kolhydrater jag ska ta typ efter lunchen. Och då får jag liksom chansa och jag vill typ ha hjälp, men jag får inte det. Okej, Ellen, vad är det som har hänt? Jag var i skolan och efter rasten skulle vi ha mattelektion. Och så började min Onipod pipa för att det stod att det var stopp i insulinslangen. Och så stod det att jag behövde byta den då. Så nu har pappa hämtat mig från skolan och vi har bytt Onipod. Jag får ingen hjälp i skolan med min diabetes. Och jag hade det från 6 år och
upp till trean, tror jag det var. Och jag vill gärna ha det igen, för som sagt, jag vet lite, alltså typ hur mycket pasta är i kolhydrater. Och fast ibland så vet jag inte hur mycket kolhydrater jag ska ta, och då vill jag gärna ha hjälp med det. Men fast vi har en sån här lapp i skolan där man kan läsa hur mycket kolhydrater det är om man har diabetes. Men det är jättemånga siffror, så jag förstår inte hur man ska räkna ut det. Och det är väldigt svårt, så jag vill ha en som hjälper till med min diabetes. Att ha diabetes påverkar hela ens liv. Jag lägger upp i stort sett allting efter min diabetes. Förut kunde jag gå ut på en skogspromenad utan macka i fickan. Det gör jag aldrig nu. Jag ser till att äta min frukost vid en viss tid. 2,5 timmar senare så äter jag någonting annat mellanmål. Sen äter jag lunch 2,5 timmar senare och så vidare och så vidare. Så att jag brukar säga att det är inte jag själv som kör bilen längre, utan det är diabetesen som sitter i förarsätet. Men jag försöker att sitta bredvid och läsa kartan på ett sätt som passar mig, så att vi ändå kommer dit jag vill, och det funkar bra för mig. Min diabetes påverkar inte bara mig, utan den påverkar hela min familj. Eftersom jag måste äta vid bestämda tider, så måste ju de också äta vid bestämda tider. Eftersom jag måste äta nyttig och bra kost, så måste de också äta nyttig och bra kost. Så att det är ju väldigt, väldigt positivt. Så att det behöver inte bara vara negativt, utan tvärtom. Om alla levde som jag gör, eller som vår familj gör, vad gäller tider och vad gäller kost, så tror jag att många skulle må mycket bättre. Jag kör just nu med vanliga sprutor som jag själv injicerar, både dygnsinsulinet på morgonen och måltidsinsulinet varje gång jag äter. Och just nu så testar jag också en kontinuerlig blodsockermätare som sitter fast på min mage, som är kopplad till min mobil, som hela tiden talar om hur mitt blodsocker är, och framförallt så varnar det när det är på väg att bli högt och när det är på väg att bli lågt. Vilket gör livet mycket, mycket enklare. Och är en sak som alla som har diabetes borde ha. Framförallt de som är barn och deras föräldrar. Så att alla kan se vad det är som händer med blodsockret. Då blir livet mycket lättare. Min utrustning till min diabetes är min Omnipod som jag har här på magen. Och min blodsockermätare jag har på armen där man skannar sitt blodsocker. Jag behöver byta min Omnipod var tredje dag. Och min blodsockermätare jag har här på armen behöver jag byta efter 2 veckor. Min diabetes har hindrat mig från att till exempel åka på kollo. För att jag måste byta min Omnipod och min blodsockermätare helt själv då. Och jag kan det, men jag vill gärna ha någon med mig när jag gör det. För då känns det mycket mer tryggare. Och så har det påverkat för att om jag badar till exempel typ ett badhus eller utomlands, så kan min Omnipod som jag har här på magen lossna. Och det är inte så kul, för jag älskar att bada. Min diabetes har ännu inte hindrat mig från att göra de stora saker jag velat. Jag har rest runt hela världen, faktiskt till platser som väldigt få människor reser till. Och det kan jag fortfarande göra som diabetiker. Men det hindrar mig från att göra det här på ett spontant sätt. Jag måste alltid planera vad gäller mat och vad gäller medicin och insulin, och ta reda på var det finns en läkare och alla sådana här saker om det skulle hända någonting. Så att, inte hindrat mig, men det har gjort vägen lite mer guppig. Jag har lärt känna andra personer som har diabetes, och en av dem heter Klara. Och hon har gjort så här, hon förstår mig så här om det är jobbigt typ att ta prov eller göra någonting. Och det känns ganska bra att man inte är ensam att ha det. För att folk ska förstå vad diabetes är, så måste jag prata om det.
du som ser det här som har diabetes måste också prata om det, och ni som inte har diabetes måste ställa frågor, eftersom vi som har det blir fler och fler för varje dag. Både den typen av diabetes som jag har, som är det som kallas typ 1-diabetes, och typ 2-diabetes, den som är levnadsrelaterad. Den ökar något otroligt. Så vi måste prata om det så folk fattar vad det är och fattar vad det innebär och hur jobbigt det är. De som inte har diabetes och är unga borde tala om för diabetiker i sin omgivning hur jäkla imponerade de är utav dem. Att de lyckas ta hand om sitt liv och fixa sitt liv när allting handlar om att ha kontroll över sitt blodsocker och sina sprutor och sin kost och sin motion och sin sömn och allting. Det är jäkligt körigt att vara diabetiker, så att en klapp på axeln från en kompis till en annan, där tror jag man kan börja. Sen är det bra att lära sig också vad det innebär att ha diabetes. Att man kan äta allt, men man kanske inte bör äta allt. Att man inte har fått diabetes för att man har ätit för mycket socker, utan att det bara kom till mig och det kom till andra. Sen så borde man lära sig vad som händer om en diabetiker går ner i svart och faller ihop. Det vill säga ge någonting sött under tungan eller i munnen så den personen vaknar igen. Och så ringer man 112. Jag tror att det finns mycket att lära sig om diabetes hos de som inte har. När jag insjuknade i diabetes 2012 så sökte jag ju desperat efter information om sjukdomen. Och allra helst en bok som jag kunde läsa där någon berättade att så här var det för mig när jag fick diabetes. Den boken hittade inte jag, och därför så ville min hustru Karin och jag skriva en sån bok för den som insjuknar och för den personens anhöriga, och faktiskt egentligen för alla, så att man kan lära sig ännu mer om diabetes. Det var anledningen till att vi skrev boken Gides diabetes, en match för livet, att en sån bok saknades. När det blev känt att jag hade diabetes så fick jag ganska ofta mejl från ledsna och oroliga mammor till framförallt tonåringar som hade diabetes. De sa att mitt barn skäms för att han eller hon har diabetes, eller mitt barn vill inte ta och testa sitt blodsocker, mitt barn struntar i sin sjukdom, skulle vi kunna träffas? Och jag svarade nej på många och ja på vissa och träffade de här mammorna och barnen. Men det blev liksom en lite för stor apparat, så då tänkte jag att hur ska jag på något sätt visa att jag inte skäms för min diabetes och att du som har diabetes och kanske skäms för den inte ska behöva göra det? Ja, men jag lägger upp varenda spruta under ett års tid på Instagram. Oavsett om jag drar ner brallorna eller om jag bara drar upp tröjan. Oavsett var jag är. Så får man både se att jag inte bryr mig av att stå någonstans med byxorna nere. Och så får man även se hur himla många sprutor det blir på ett år. Kom upp i ungefär 1800 bilder. Jag skäms för min diabetes till exempel när jag badar på sommaren på någon strand, för folk tittar väldigt mycket och då tycker jag det är väldigt pinsamt. Så jag brukar typ hålla för och så här. Jag vill inte att folk ska se min Omnipod och min mätare på armen. Och i skolan, för vissa folk tittar, till exempel om jag har en t-shirt så kan de se min blodsockermätare. Och jag har varit med om att en tjej bara frågade vad det var för någonting. Och då sa jag att det var en blodsockermätare, man har det, eller man kan ha det om man har diabetes. Och sen så ryckte hon upp tag i den och slet. Fast den gick inte av, men det var obehagligt. Skam är ju en väldigt populär norsk serie och man skulle kunna applicera den på sjukdomen diabetes, och framförallt många unga men även vuxna som jag har träffat som skäms över den här sjukdomen. Och jag har aldrig riktigt fattat varför man ska skämmas för att man behöver göra extraordinära saker för att bara hålla sig vid liv. Jag tycker att man ska vara stolt över att man fixar livet som diabetiker, för det är jäkligt mycket att tänka på. Om man ska sticka sig själv i sin kropp 5-6 gånger varje dag med en spruta, och 5-6-10 gånger i sina fingrar för att ta reda på vad man har för blodsocker. Det tycker jag är ganska tufft och häftigt. Det tycker jag inte är någonting att skämmas för.
Och det är lite en sån passning jag skulle vilja skicka till dem som skäms för det här. Sen vet jag att de inte bara kan sluta så. Men om man bara vågar visa det så blir det ju en vardag till slut. Och det är ju framförallt upp till alla de som inte har diabetes som sitter runt. Det är precis samma sak som mobbning, att det är ju precis lika dumt att sitta tyst och bara lyssna på när det händer saker bredvid en i klassrummet eller i korridoren eller i tunnelbanan. När någon blir utsatt för någon annan. Jag tycker att det är ens plikt att kliva in och säga ifrån. Och det är samma sak med diabetes, om någon är oschysst eller taskig och säger vad äckligt, en nål. Vi måste ju ha den där nålen, annars så dör vi. Och jag tänker inte gå in på toaletten för att ta en spruta innan jag ska käka, utan jag tar den vid bordet. Det är inte svårare än så för mig. Det är bara upp till alla andra att haja läget, tycker jag. Jag tycker det är jobbigt att ha diabetes för att man sticker ut lite, för att man måste gå och ta blodsocker, man måste alltså ta insulin, och folk vet inte att det är en dödlig sjukdom. Folk förstår inte heller hur allvarligt det är och att det är jobbigt att ha diabetes.